Alltså vet du hur folk har snackat? När jag varit i Rio, Kina, gjort plastikoperationer. Du, kom igen nu. Jävla överraskning! Lillsyrran har du med dig. Hej. Vad har du gjort med vårt ställe? Var är Tommy? Hur var han? Ja, hur mår Claudia? Bra, bara bra. Du får komma och hälsa på någon då. Vill du dricka då? Matte! Tack vad du ser glad ut då, Matte. Så du är ute igen? Han hittar Gud där inne. Sätt dig.